Ja, kära publik! Ni ska vara så välkomna till Alias Teater. Kort ord om Alias Teater. En liten fri teatergrupp här i Stockholm. De jobbar med latinamerikansk teater. De jobbar med poesi, musik, teater, dans i en blandning. De hade senast premiär på en föreställning som heter La Familia. De anordnar tangoaftnar, poesiaftnar. När ni ser det namnet, reagera på det. Kom hit då. Nu har de haft den stora vänligheten att hyra ut de här lokalerna till oss så att vi kan vara och spela den här produktionen. Och så är det sjätte året idag vi är här. Ja, sjätte året idag. Magic, det här är för mig den 31:a produktionen som jag har haft ansvar för. Som regissör och konstnärlig ledare för den här utbildningen så ska jag nu hälsa er välkomna. Det är ett stort ögonblick för mig och det är ännu större för dem där barnen. Säger inte dem. Okej, nu är det så här. Ni känner inte varandra. Vänd er till vänster eller höger. Hälsa på någon som ni inte känner. Och så vänder ni er bakåt eller framåt och hälsa på någon ni inte känner. Så testar vi lite applådkraft. Och så gör vi mantelrörelse nu. Fram med de här, stäng av dem. Så, hjärtligt välkomna. Ska ni vara, sång- och teaterlinjen kommer nu. Thank you.
talar förstås fortfarande om ett mordfall som skakat hela bygden. Greve och grevinna från Kulle har hittats döda på Daltofta herrgård tidigare idag. Och mördaren är fortfarande på fri fot. Nu över till vädret. En snöstorm drar in över staden. Snö, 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 åter snö. Och haglet kommer dra in. Gott folk. Mitt namn är Francis. Och jag är receptionist här. Välkommen till Arbetshotell. Ett av de hetaste resemålen i hela världshistorien. Det här är det enda stället där folk ifrån alla tider kan förenas. Ett frukost med dåtiden. Ta en vals med nutiden. Och kanske gå i säng med framtiden. Lämna inte ditt förflutna bakom dig. Kom hit och möt här. Det här, det är 1920-tal. Det känns som en bra plats för folk att mötas. I alla fall känns alla möten jag har haft här bra. Vandra i vår park. Francisco! Vi får ursäkta. Jobbet kallar. Är det inte fullkomligt fasansfullt? Det måste ju vara greven och grevinnan från Kulle som de pratar om på radion. Och vem skulle kunna vilja dem något? Men jag förstår inte varför du jagar upp det så mycket. Det har väl ingenting med oss att göra? Nej, men... Fast... Fast vadå? Men kommer du inte ihåg? De bodde ju här på hotellet för 15 år sedan. Ett riktigt stiligt par. Deras två små fina barn. Ja, just det. Från Kulle. Ja. Men var det inte tre barn? Ja, i vilket fall är de föräldralösa? Nej, usch och hemskt. Nu vill jag inte tänka mig på det. Har du städat rummen? Vartenda ett. Och köket? Fläckfritt. Matsalen då? Är den ordentligt städad? Jag skulle kunna äta ifrån golvet. Toaletterna? Då föredrar jag nog golvet. Du är hemskt, min vän. Och du oroar dig för mycket. Allting är färdigt för de första gästerna. Det är en skön skara vi får hit. Om de nu lyckas ta sig hit, det snöar ju så förfärligt. Mest oroliga är över de som kommer från 2300-talet. Syskonen Hilder. Man vet ju aldrig vad de har för preferenser. Det löser sig. Vi har löst det förut. Fru Svensson kommer dit från 1980-talet och har helt sjuka förväntningar. Ska ha 7 flaskor hårspray som räcker i 2 dagar. Men oavsett vilken tid de kommer ifrån så kommer de att uppskatta Svensson. Eller hur? Hallå? Eller du? Välkommen. Har ni bokat? Ni? Har ni något ledigt? Ska se efter, men kan ni lova, vi är ganska fullbokade. Okej. Vi har ett rum! Toppen! Jag tar den. Jag håller den sen. Ja, innan du får checka in så inleder vi med lite appetit här i salongen. Det är så, jag tar dig. Ja, vi hade bokat ett rum. Vi syskonen Hiller och vi hade... rabatt. Just det, vi är från 2300-talet. Vi har gett vårt mest framtidsanpassat rum. Och vet ni vad allihopa? Det finns en bidé. Är rummet färdigt för incheckning? Alldeles strax. Först inleder vi en liten aperitif här borta i salongen. Ingår det i priset? Följ med här, se så. Okej. Har ni gummiskit på fönstren? Veta leder till röta som leder till att ni blir vräkta. Fru Svensson förstår det. Ja. Vi har ett rum förberett. Checka in lätt så blir ni rätt. Alltså nu åker jag tänkte på en sak. Alltså det här som Juliet sa förut om att vi kanske borde städa rummet på våning 3. Kanske borde göra det nu för jag tror att det kommer ganska mycket folk också. Det kanske är bäst att liksom jobba det nu för att god afton! Tvillingparet Albert och Annabelle förstår jag. Men ni angav inget efternamn. Stämmer. Vi hade bokat ett rum. Ett fint rum dessutom. Och vi skulle vilja checka in. Efternamnet är från... Dal. Först så ska ni få en liten appetit här borta i salongen. Se så. Hej, hej!
Hej. Jag hade bokat ett rum, Flora Bergström. Ja. Jag är ornitolog. Vad är det? Fågelskådare. Ja, en blåmesetall. Jag vet inte var alla samlade, så vi rör oss mot salongen. Välkomna hit alla mina gäster. Ska vi servera våra gäster på hotellet? På hotellet. Vi kan ställa till med många fester på hotellet. På hotellet. Vi sliter och står i, varje yta blir fläckfri. Om vi fixar att praktiskt ge ett helt fantastiskt här på vårt hotell. Här på hotellet kan drömmar och hår slå in. Dans som bridgefest och talangjakt, chansen bara din. Omöjligt finns inte, kom från din dimension. Hotellet kan bli din egen tidsfrizon. Ni är välkomna hit som mina gäster på hotellet. Vi har också leder mig hit. Oh, herre min skapare! Är detta någonting vi kan diskutera privat? Nej, det är inte nödvändigt. Faktum är att jag föredrar att ta det nu när vi alla är samlade. Men nu får ni tala om vad det gäller. Det är en fråga om polisskydd. Polisskydd? Ja, ja, det hände ju som sagt på Daltofta herrgård. Ja, men jag hörde om det på radio. Makarna från Kulla, och det var helt förfärligt. Ja, verkligen. Ja, de var ju kände här i trakten en rikemansfamilj med tre små barn där ett av barnen spårlöst försvinner under mystiska förhållanden för 12 år sedan. Jag sa ju att de var 3. Asch. Ja, just det! Från Kullefallet! Det skapade ganska stora pinsamma rubriker vid tillfället när föräldrarna inte kunde svara på huruvida barnet var i livet. Ja, precis. Ja, förundersökningen lades ju ner ganska så hastigt och har inte varit på tapeten sedan dess. Och i morse påträffas båda makarna från Kulle döda, knivhuggna till döds. Men vem gjorde det då? Det vet vi inte. Men på brottsplatsen hittades ett anteckningsblock med 2 adresser på. En som ledde till brottsplatsen och en som ledde till det här hotellet. Således har jag anledning att tro att mördaren finns här. Thank you.
hade en förfärligt blodigt mördat. Säg nu, vad är det som har hänt? Ett mord har skett i trakten. Till hotellet leder jakten. Någon led in när dörren stod på glänt. Ett brott har nu begåtts. Vi måste sansa oss. Ingen här följer jag någonstans förrän jag har fått en chans att reda ut det brott som någon här begått. Har någon ett hund? Cry me a river, so hit me baby one more time. Jag vet! Flera sjukt bra musikreferenser. Och så står han där och tittar på mig som om jag vore dum i huvudet. Exakt. Men sen visar det sig såklart att snubben är från 80-talet, så han har ju aldrig hört någon av mina skitbra låtar. Så det var väl inte menat att bli som vanligt, liksom upside down lite grann.
som fattar, som du fattar, Åke, fattar du? Jag visste att du fattar! Tycker du att jag ska ha den gröna klänningen ikväll? Eller den blå? Fast det ser så blek ut i blått, men det kanske är vackert. Det tror jag. Hur mår halsen? Bättre. Men skulle du vilja hämta lite te? Okay. Förresten, har du sett mitt gröna halsband? Jag kunde inte hitta det i morse. Nej, jag har inte sett det. Jag kan leta. Jag förstår vad du menar. Det är den kommissarien. Tycker inte du att hon verkar bekant? Jo, ja. Men hallå, mina damer. God dag. Angen är. Trevligt att träffas. Även om omständigheterna är obehagliga. Fast jag tror att ni kan göra vilka omständigheter som helst behagliga. Ursäkta? Sa inte ni att ni var sångerska? Något mycket behagligare än skön som finns det inte. Jag hämtar er till. Har ni varit här länge? Ni kanske kan visa oss runt. Mer än gärna. Vi skulle kunna börja med matsalen. Osmakliga, obehagliga gäster. Åh, oh, nu är min favoritvän också borta. Perfekt. Då kan vi börja. Har du försökt använda telefonen? Nej, hur så? Nej, jag försökte ringa ett samtal, men jag fick ingen ton. Du kanske kan undersöka den som en del av din inspektion. Ja. Ska vi se? Den är ju död. Ursäkta, men finns det någonting här på hotellet som fungerar? Vad pratar du om? Det fungerar. Vad underligt. Det fungerar ljus. Ytterst märkligt. Där många frågor har fått sen grundskolan. Ganska obehagligt. Men också spännande. Vart är jag på väg? Följer jag strömmen? Vart ska jag gå? Något är på gång. Har väntat på något. Väntat på spänning. Nu har det väckt någonting i mig. En spännande kväll här på hotellet. En spännande kväll. Och jag är med. Har någon en aning? Vem bär på svaren? Jag har en lust att veta mer. Tänk att bli jagad. Jagad av lagen. Tänk att bli misstänkt för ett brott du ej begått. Men jag vill vara där saker händer. Här i staden där sanningen finns. En spännande kväll här på hotellet. En spännande kväll. Sträck ut din hand. Låt mig ta med er. Jag vill så gärna dela spänningen med er. Tänk att bli jagad. Jagad av lagen. Tänk att bli misstänkt för ett brott du ej begått. Och jag vill vara där saker händer. Här i staden finns sanningen här. En spännande kväll här på hotellet. En spännande kväll. Sträck ut din hand. Låt mig ta med er. Jag vill så gärna dela spänningen med. Ett äventyr.
som sker vill se mer även till. Oj, oj, oj. Styrka. Vi är helt insnöade. Vi kommer varken in eller ut. Men vi kan väl bara ringa någon? Nej, det kan vi inte för att telefonen är död. Jag förstår att ni är upprörda. Jag skulle själv vilja ringa hem till min lilla dotter och säga att jag inte kan komma hem ikväll på grund av det här vädret. Men det går inte. Vi får göra det bästa av det, eller hur? Exakt, så därför tänkte jag att vi skulle hålla en liten open mic ikväll. Där ni står för underhållningen och musiken kommer från vårt eminenta husband, Alla Tiders Orkester! Vi rör oss mot salong! Skulle kunna börja med tvillingarna von Dahl! Hallå! Hallå! Vi ska steppa för er! 1, 2, 1, 2, 3 större än jag, ja, så här blir jag större än du. Nej, min sann. Jo, min sann. Nej, min sann. Jo, min sann. Nej, min sann. Jo, min sann. Jo, min sann. Jag kan dansa tango, salsa och fandango. Jag kan prata tyska, spanska, franska, ryska. Jag har rött och rikligt skägg. Säger du det? Ja. Precis som en get. Om du tar ton tar jag bara en högre. Jag kan ta tonerna högre än du. Nej min sann. Jo jag kan. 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 Hur sjunger du så högt? Jag har övat jättelänge. Allt hon kan viska kan jag viska lägre. Jag viskar banne mig lägre än han. Nej min sann. Jo jag kan. Nej min sann. Jo jag kan. Jo jag kan. Jo jag kan. Jag kan rätta kroppen. Men ingenting i kroppen. Jag har en väldig lyster. Du har ju mig som syster. Jag kan sjunga höga C. Sjunger du C? Ja. Då tar jag ett E. Om du tar ton tar jag bara en längre. Jag kan ta tonerna längre än du. Nej min sann. Jo jag kan. Nej min sann. Jo jag kan. Nej min sann. Jo jag kan. Du snackar fortast av oss två. Snackast det snackar jag snabbast ändå. Nej men sant. Jag kan. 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 Jag kan. Allting som klär dig klär mig mycket bättre. Vad du än bär passar bättre på mig. Min kavaj. Och din slips. Mina skor. Och din hatt. Nej men sant. Jo men sant. Jo men sant. Jag kan lida djura. Och hugga ner en fura. Jag går bra i klass.
backar. Jag är snygg i frackar. Jag är vacker, elegant. Ja, men ganska parant. Precis som en tant. Allt du kan sjunga kan jag sjunga vacker. Jag sjunger smäktande, smältande djupt. Nej, min sann. Jo, jag kan. Nej, min sann. Jo, jag kan. Nej, min sann. San, san, san. Jo, jag kan, kan, kan. Nej, min san. Ni får ursäkta, mina damer och herrar. Men vi har växt upp under mycket goda omständigheter. Och har man inte mycket annat att göra, får man tävla. Men Agata, vad ska du? Men hör du inte? De skryter om hur mycket pengar de hade när de växte upp. Ja, det... Vi står här helt utblottade. Ja, men det ordnar sig. Ingenstans att bo. Men lugna dig. Har du pratat med henne? Du kan väl prata med henne? Du kan göra någonting för egen skull istället för att bara stå där som en idiot. Istället för att bara hänga efter mig. Men jag försöker ju! Vet du hur svårt det är för mig att låtsas vara en vanlig människa med livet omkring mig? Jag gör det helt själv. Du står inte själv i mörkret omkring oss. Jag kämpar och jag slåss för dig och mig. Jag ser dina tårar, så hopplös förtvivlad. Jag vet att du tvivlar, men jag lovar dig, vi hittar en väg slut, för jag leder dig. Och ingen kommer någonsin i vår väg. Nej, ingen kan någonsin stoppa oss eller smita loss. För det kvittar vad som än här sker. Din bror som har dig kär finns här för dig. Jag vet att du försöker, men jag ser att du lider. Det är ditt leende som svider när du är någonting du inte är. Och jag vet, vi hittar en väg slut, för jag leder dig. Och ingen kommer någonsin i vår väg. Nej, ingen kan någonsin stoppa oss eller snita loss. För det kvittar vad som än sker. Din bror som har dig kär finns här för dig. Släpp fasaden, släpp fasaden. Lita på att vi klarar det här. Jag har tron för dig, jag är samma. Du måste själv tro att det går. Du måste förstå. Hittar en väg slut, för jag leder dig. Och ingen kommer någonsin i vår väg. Nej, ingen kan någonsin stoppa eller snitta loss. För det kvittar vad som än sker. Din bror, du är kär, finns här för dig.
Åh, jag leder dig. Och ingen kommer någonsin i vår väg. Nej, ingen kommer någonsin stoppa oss eller snita loss. För det kvittar oss som energi. För din bro finns här för dig. Folk. För att avsluta kvällen ska ni få höra på hotellets egen stjärna. Ni känner säkert igen henne från radio med låten Natten är ung, men jag är yngre. Och här är hon med sin senaste hit, Sally Thoreau! Ni måste nog förstå hurdan jag är, mein Herr. En tiger är en tiger, inget lamm, mein Herr. Så kanske er förhoppning kom på skam, mein Herr. Men jag är den jag är. Tar det slut. Må ni tro, tulu. Bye, mein Liebe Herr, farewell, mein Liebe Herr, jag tar farväl så här om ni förlåter. Visst var jag gränslös kär, men det är slut, tyvärr, jag seglar ut. Nu inget går för det ni ej förstår. Vi sa att kärlek varar för evigt. Er kropp var bra min vän, men jag är trött på män. Och vi ses aldrig mer, my hell. Vår värld vi lever i är allt för stor, my hell. Den sträcker ut sig längre än ni tror, my hell. Och kändes mycket mindre när jag for, mein Herr. Men jag gör vad jag kan, bit för bit, steg för steg, mil för mil, man för man. Bye, mein Liebe Herr, farewell, mein Liebe Herr, jag tar farväl så här om ni förlåter. Visst var jag gränslös kär, men det är slut, tyvärr, jag seglar utan ner nu, mein Herr. Så fäll nu ingen tår, för det ni ej förstår, sa att kärlek varar för. Er kropp var bra, min vän, men jag är trött på män. Och vi ses aldrig mer, my hell. My Liebe Herr, auf Wiedersehen, my hell. Es war sehr gut, my hell, und vorbei. Du kennst mich wohl, my hell. Ach, liebe wohl, my hell. Du sollst dich nicht mehr sehen, my hell. Bye, my hell. Det gör inte du.
det gillar jag. Åh, just det. Jag ska fråga dig. Jag skulle gärna vilja ha lite mer lakan på mitt rum. Gärna några extra örngott. Det sitter en jättefin blåmiss där borta i orkestern. Ja, och då skulle man vilja umgås med. Över en snörpås kanske. Jag ska alltså här göra en höna av en fjäder. Jag uppfattar aldrig ert namn. Ursäkta. Vad ni hette när ni presenterade oss. Vad heter du? Lena. Ja. Eva-Lotta, eller hur? Ja. Så du är fröken Salis assistent, eller hur? Ja, precis. Just det. Så ni bor här på hotellet? Ja, precis. Fröken Sally är provanställd på hotellet. Det är så bra för henne att det kommer så mycket folk som får skina lite. Så ni var alltså här i stan tidigare idag? Eller? Vill ni inte slå ner? Nej, men ta ett glas vin med mig. Alkohol lever insidan också, har jag hört. Alltså på tal om det så har jag vin här till dig! Oj, nej, jag har inte sagt det. Oj. Det var så där. Har inte... Gott också. Wow! Snygg det här! Det är en trevlig tillställning det här. Ni tycker det? Det är sant. Och jag minns när jag satt i fängelse kvällar. Alltid på fredagar hade de karaoke kvällar och det var en tjej som hette Betongbräcka Berta. Hon och någon kunde leverera en makalös nattens drottning. Det höll en varm om detta. Ni har suttit i fängelse? Ja. Det var bara en liten... Det är inte ens med att jag dödar min man. Du ser så chockerad ut! Det var en bagatell egentligen. Grejen är den att jag har en tendens att bli lite arg. Inte jättearg, jag är jättearg! Och när jag blir jättearg så blir jag jättestark. Så alltså han sa att jag hade putsat silvret dåligt. Så för att göra en lång blodig historia kort, så slutade hans blodiga kropp på golvet och hans huvud på silverfatet. Nu vill jag sjunga en sång. Hörrballe! Jag kommer inte nu. Kan jag få en mick? Mick? Ja, ja! Kom, tack. Varsågod. Tack. Jag vill dedikera den här sången till min döde man Gustav. Ibland är jag lite ledsen att jag dödar dig. För att även om du var en idiot så var du min. Och du var varm. Och vi var två. Sen jag var ung har jag älskat rena rum. Den första kärlek som var min var Mr. Clean. Är det så fel att en flaska alkogen är den starkaste man som hållt min hand? Oh.
okej igår. Kom frågorna så fort. Om det värsta med hans död. Min mopp blev röd. En vän, du vet inte om.
mitt hjärta som bultade fick du med dig hem. Men jag såg att varken kärlek eller drömmarna besannades hos dig. Jag måste slita mig fri från ditt grepp. Det ska bli min tur någon gång. Någon gång. Ljus upp på en scen som är fylld av min sång. Och publikens jubel som dånar. De ser vem jag är och de håller mig kär. Jag har gjort mitt val, jag står utan kval. Och min kärlek den vet, så där smärtsamt konkret, att hon aldrig ska se vem jag är. Jag ger publiken mitt hjärta, jag kastar bort all smärta när jag blir stjärna här. Panik!
Vi hittade våra föräldrar döda. Ingen annan än vi var i huset. De skulle misstänka oss. Vi var tvungna att fly. Vi angav falskt namn för att slippa ifrån frågor och anklagelser. Jag ville inte att någon skulle tro att vi hade gjort det. Men någon har ju gjort det. Någon är ju skyldig. Och mördaren måste finnas här på hotellet. Och ni två har en hel del att förklara. Våra liv kan stå på spel. Det var säkert trädgårdsmästaren. Han går och smyger mästaren. Han verkar onaturligt stel. Men tvillingparet där, kan de ha hämndbegär? Vi har ej mördat någon. Detta vet vi inget om. Det krävs ett starkt motiv att kunna ta ett liv. Vem kan det vara? Ja, inte jag. Kära publik, då tar vi 20 minuters paus. Ja, kära fröken Sally, känns det bra nu? Jag måste fråga vad ni minns. Det är att föredra ju. Jag... Såg du någonting alls? Jag... Du var ju den enda här. Han kom och gick som ett jehu. Hej! Försök att svara nu, jag ber. Vet inte vad jag såg. Och där är frågorna fler. Kan inte ni vara tyst, hon har fått ett säg. Hör du, jag pratar inte med dig. Nåväl. Jag minns en kall hand. Åh nej, ni får vänta med frågor tills Miss Sally har fått förband. I hennes skugga har du varit länge nu. Och med henne död blir du stjärna. Vad säger ni? Att ditt motiv är väldigt starkt. Men... Alla har en del att förklara. Så vitt jag vet har ingen av er giltigt alibi. Nu gissar du på få. Ta det lugnt, ni ska alla få säga vad ni vet, vad ni sett. Ja men då så. Men Annabelle, det stämmer väl att ni var den som hittade henne. Min syster var i själv, även jag var där. Men ni får inte glömma det som är viktigast. Det finns en mördare här. En här i rummet har blodiga händer, blodiga händer, blodiga händer. En här i rummet har blodiga händer, blodiga händer, blodiga händer. Tänk om du vill, det gör inget gott. För sig svars någon sak för mordförsöksbrott. Så vet vi ej vad som händer. Den här i rummet har fått blodiga händer. Vad var ni? Jag satt på mitt rum, undersökte en kniv, helt fredligt och lugnt. Vad var ni? Vi var upptagna med att singla en slant när vi hörde något som föll tungt. Vad var ni? Jag försökte tyda ett meddelande. Jag behöver vara ensam för det. Vad var ni? Jag blir så förstyrrad när du blir hemlig. Det vet du! Så. Kanske var ni i det rum där det hände. Det rum där det hände. Det rum där det hände. Vi var inte i det rum där det hände. Det rum där det hände. Det rum där det hände. Någon av er gick till en häftig attack. Det här kan inte liknas vid ett lugnparti schack. Så kan det blodiga hände. Men vi var inte där i rummet där det hände. Ni har inget alibi. Allt måste fixas, jag har gäster och poliser och hälsoinspektör. Ni har inget alibi. Jag törnar in, försökte sova och försök inte få honom i förhör. Nej, jag har inget alibi. Men är det någon som förstår hur det känns för mig? Väntat besök. När du ser en eld som följs av rök. När du följer spåret bakom nästa krök. Åh Sally, det vet du hur det är ju. Att veta att du kan bli något, bli något.
så ge en förklaring. Annars tar jag er till en sluten förvaring. Skyll inte från det, skyll inte från det. Vad ni än gör nu så skyll inte från det. Mörkare. Om du skyldig är träd och fram, slipper något helt ifrån den ska han. Vi vill alla vända blad. Allt tog stopp när det skedde ett blodbad. Nu vet vi ej vad som händer. Någon här i rummet hör. Och någon här. Någon här. Någon här i rummet hör. Blodiga, blodiga. Vi dansar här på mattan. Och jag vet att du kan prata med någon annan. Och kan du gå och fixa oljepannan. Är i extas, väntar ner en vas. Oj, Juliet, jag är så ledsen. Men vad spelar det för roll när stämningen kan vara så stel här. Du vet väl vad jag vill ha. Ha det kul, ha det bra som vi gör på 90-talet. Stopp ett tag, tackar ska du ha. Behöver någon som kan slappna av. Hey you, chilla ner ett slag. Måste ta det lugnt, inte stressa runt var dag. Dansa med någon annan. Bara, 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 bara. Har du fixat oljepanna? Och jag vet att jag kan prata väldigt mycket. Men du kan pysa om du inte pallar trycket. En Tamagotchi kan vara allt vad du behöver. Men du får stressa så det räcker och blir över. Jag vet att modet kan vara otäckt. Men du kan sluta vara så förskräckt. För vi måste passa på. Ha det kul, ha det bra som vi gör på 90-talet. Stopp ett tag, tackar ska du ha. Behöver någon som kan slappna av. Hey you, chilla ner ett slag. Måste ta det lugnt, inte stressa runt var dag. Försök att hänga med mig när jag skakar min kropp. Dansa, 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 dansa. Det finns inget stopp. Om du står still så kan du dra. Finns ingen tid att slösa bort. Ta party-DNA. Stopp ett tag, tackar ska du ha. Behöver någon som kan slappna av. Hey you, chilla ner ett slag. Måste ta det lugnt, inte stressa runt vardag. Stopp! Wow!
maj. Mystiken tätnar. Detektiv Christian Hiller sitter i en stol i paviljongen. Han har många frågor, men inga svar. Han ser sig omkring. Och han är ensam. Och han drar en hand genom håret. Ser stiligt fundersam ut. Och tankarna flyger i hans huvud som... Som... Fåglar! Han upptäcker att han inte är längre ensam. Han blir generad. Det behöver det inte vara. Det är typ Christian återkommer senare. Det är otäckt det här med morden och så. Tycker du inte? Jo, fast... ganska spännande ändå. Om du förstår vad jag menar, för i framtiden! Jag förstår. Alltså Åke! Vi polare ska kunna prata om sånt här! Om du inte berättar vart du är, vart har du varit? Du talar inte till mig i den tonen! Det verkar som att ingen går fri från misstanke. Och detektiv Devaya verkar inte vara närmare på att lösa fallet. Nej, en smartare person än jag skulle tycka det var konstigt. Men vad gör du här? Jag är ornitolog. Vad är det för något? Sitter ofta ute och spanar på fåglar. Letar efter en särskild art. Att den häckar runt om hotellet, det är väldigt tydligt och klart. Letar efter fåglar som är sällsynta, har en del skador i kikaren. Letar efter fåglar av olika arter. Måste hitta fågeln, måste hitta den fågeln. Ska hitta fågeln. Utan att någon vidtar några åtgärder. Mördare på hotellet? Ja, det blir...
som jag sa. Trams! Stanza quando manca il sole, se non chi sei tu con me, su la finestra mostra al tutto il mio cuore che hai acceso, chiudi dentro me la luce che l'ha incontrato per strada. Con te partirò paesi che non ha mai veduto e vissuto con te. Adesso sì li vivrò con te. Partirò su navi per mari che io lo so non esistono più. Con te io li vivrò. Quando sei lontana sogno all'orizzonte mancano le parole e io sì lo so che sei con me. Me. Tu mia luna, tu sei qui con me. Mio sole, tu sei qui con me. Con me, con me, con me. Con te partirò. Paesi non ho mai veduto e vissuto con te. Adesso sì li vivrò con te. Partirò su navi per mari che io lo so non esistono più. Adesso sì li vivrò con te, partirò su navi per mari che io lo so, non esistono più, con te io li vivrò con te. Fåglar genom luften och alla ville göra Bojens huvud. Min mamma sa en gång att om jag gjorde så att det kändes rätt för mig så var det åtminstone en som var nöjd. Men jag tror att hon missförstod, att hon trodde att min lycka skulle komma från det som gjorde henne nöjd.
ett hem, en familj, skaffa barn. Men det var som att allt som inte passade i hennes världsbild gick inte att se. Det föll ut ur periferin. Alla gånger jag kom hem med gräsfläckar på byxorna som jag hade lånat från mina bröder. De tomma ölburkarna under min säng. Alla föremål som försvann och dök upp på mitt rum. Det kunde hon inte se. Tills hon till slut inte kunde se mig alls. Då var det lätt att försvinna mitt i natten med hennes pärlhalsband i min ficka. Jag tror jag är så förtjust i dig, Åke, för att du inte försöker fylla mig med dina ord. Du får mina ord att komma ut. Mot min framtid ser jag pusslet som jag lagt, men inga bitar faller då på rätt plats. Och leva utan restriktioner är en framtidsplan jag lagt. Nej, jag tittar inte bakåt, jag drömmer om framtiden. Åh, finns det något där, finns det en. För idag ska jag få allt. Jag ska aldrig ta skit igen. Jag ska bara vara mig själv. Bara få vara mig själv. Jag ska bara vara mig själv. Bara få vara mig själv. Alla gånger man har väntat på att dagen ska ta slut, men alla orden följer ändå med en hem. Tror att man kan vänja sig och kanske kan stå ut, men jag ska aldrig mer komma hem igen. Nej, jag tittar inte bakåt, jag drömmer om framtiden. Drömmer om framtiden. Åh, finns det något där, finns det. Här finns du. För jag har ju mycket men vill ha mer. Jag har allt men inget. Jag ska aldrig ta skit igen. Jag ska bara vara mig själv. Fri, fri. Bara få vara mig själv. Jag ska bara vara mig själv. Fri, fri. Bara få vara mig själv. Ser det där i spegeln. Så bunden av andras val. Nej, alla val ska jag bestämma själv. Jag ska aldrig ta skit igen. Jag ska bara vara mig själv. Fri, fri. Bara få vara mig själv. Jag ska bara vara mig själv. Fri, fri. Bara få vara mig själv. Jag ska bara vara mig själv. Francisco, det här var en väldigt fantastisk idé av dig, tycker jag. Det känns som folk måste mycket bättre av att dansa. Ja, bridgen var ju ingen succé.
Men jag undrar en sak, var var du igår? När allting hände? Jag var upptagen, behövde ordna någonting. Men jag då? Ingenting du behöver bry dig om. Fast, va? Men fast du då? Alla lakan var ju skrynkliga och du skulle ju mangla. Ja, men när du var borta så var ju tvungen att göra allt själv. Det finns ju 100 saker jag gör här, det vet du. Du verkar vara en ganska käck och trevlig person och sådär. Så jag tänkte att vi kanske ska starta band tillsammans, du och jag. Alltså, du kan ju det här med färger och så. Så det funkar skitbra. Tycker du om jag är råta? Men om ni inte hade något att dölja, varför ljuga om er identitet? Har inte kommissarien förhört oss tillräckligt? Ni var ju båda hemma. Någonting måste ni ha sett, eller någonting. Det här samtalet gör mig obekväm. Jag varken hörde eller såg någonting. Jag var ute i trädgården. Men era föräldrars sovrum vetter ju mot trädgården. Jag kan... Hur vet ni det? Hur mår du? Bättre. Det gläder mig. Jag vet inte vad hotellet skulle göra utan sin sångerska. Apropå det, jag har en liten tanke om ett nytt nummer. Ja, så vad har du tänkt då? En duett. Men Åke, vad är det för ring du har på handen? Är du gift? Med vem? Berätta allt! Tre takt, Christian, tre takt! Men det är konstigt ju! Det är inte konstigt, det är vals! Har du pratat med henne? Du är urtakt igen! Och du är fullkomligt säker? Helt säker! Du måste hålla ögonen öppna! Att jag gör ingenting annat än att titta efter dumherrar! Dumherrar! Ja, precis! Hur går utredningen? Jo, men det går bra. Jag tror mig vara mördaren på spåren. Men det är jag fortfarande inte. Kan begripa är hur du och din bror kan vara så positiva. Era föräldrar har ju precis dött. Det är nog chocken som inte har lagt sig än. Och jag föredrar att hålla mig till glädjen. Ja, brukar vara som en rika människor. Ni bryr er inte så mycket om någon annan. Det där är inte rättvist. Rättvist och rättvist, det är sant. Jag har träffat tillräckligt med rika människor i mitt liv för att veta att de enda människorna som betyder någonting i era liv, det är er själva. Alla andra kan kastas åt sidan. Vänta lite nu! Test, han är död! Jag skulle inte klara det den här gången! Jag tittade bort i en timme, bara en timme! Och så ligger han redan där. Med kris för ögonen! Omgiven av sitt eget bajs. Vem är där? Min Tamagotchi! Nej, men vänta lite nu. Nej, vänta! Mitt anteckningsblock är borta. Det här är mycket, mycket allvarligt. Stäng alla dörrar. Ingen får gå härifrån förrän vi har rätt ut det här. En gång för alla. Det här hotellet är underkänt. Underkänt! Blandade tidsåldrar leder till mysteri som leder till hysteri som leder till anarki. Alla här är skyldiga till någonting. Och mitt emot till någonting annat. Ja. Fru Svensson, jag tror inte att ni är rätt person att vilt börja anklaga folk. Ursäkta, vad menar du med det? Ni stod ju på scen igår och pratade om hur ni hade mördat er man. Och vad har det med saken att göra? Jag har sonat för mitt brott! Och varför kastar du dina misstankar mot mig och inte mot din assistent istället? Mig? Just det. Mm. Annabelle berättade att hon såg dig stå och sjunga vid scenen igår kväll när alla hade gått och lagt sig. Sally, tydligen är du inte den enda med sångdrömmar.
Kanske du försökte röja henne ur vägen. Jag skulle aldrig stanna för din sanning. Och dessutom så undrar jag varför ingen av oss har riktigt våra misstankar emot den enda personen som inte sagt någonting i allt det här. Lämna Åke i fred. Han har ingenting med det här att göra. Men ni då? Ja, precis. Vem åker till ett hotell för att titta på fåglar? Har du sett en enda fågel här inne? Eller använder du dina kikare för att titta på någonting annat? Men Sally, hon var ju på mordplatsen! Vad Christian menar är att vi inte kan utesluta någon eller någonting. Inte ens att mordförsöket var en bluff. Inte ens dig. Eller dig. Jag har minsann sett hur du smyger omkring på kvällen när du inte tror att någon ser. Jag förstår inte vad du pratar om. Och hur vet du att jag smyger omkring om inte du gör samma sak? Men jag skulle ju bara... Jag tänkte att jag... Jag kanske smyger omkring lite grann. Vad spelar det för roll? Jag tycker om att se mig omkring. Ingen vet någonting om dig eller din bror. Men just det, är ingenting om oss som har begått till något. Och Christian! Leva mitt liv, inte göra sorti. I misären och dyn har jag varit allt för länge. Jag tänker ge det mitt allt, ger aldrig upp, jag är stark. Jag gör vad jag kan, allt som står i min makt för min längtan. Jag tänker leva mitt liv. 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 Leva det precis som jag vill. Jag tänker leva mitt liv. Leva som om tiden står still. Leva, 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 leva mitt liv. Jag har gjort allt för min bror, trots att han klagar och glor. Har jag spelat min roll, nu börjar mitt tålamod tryta. Men kanske uppfylls min dröm och det förflutna blir glömt. När den rikedom som jag förtjänat finns i mina händer. Jag tänker leva mitt liv. Jag tänker leva mitt liv. Jag tänker leva mitt liv. Leva det precis som jag vill. Mitt liv. Leva som om tiden står still. Lö, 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 leva. Lö, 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 leva. Lö, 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 leva mitt liv. Oh. Lö, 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 leva. Lö, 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 leva. Lö, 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 leva mitt liv. Alla här ingen minne och det är ingen som har ett giltigt alibi. Varken för mordet på paret från Kulle eller på mordförsöket på fröken Sally. Och tyvärr kan vi inte göra någonting åt det just nu. Det vi däremot kan göra det är att gå till vår grannes rum och undersöka. Undersöka? Vad då undersöka? Ja, men se er omkring efter något misstänkt. Vi kan tyvärr inte längre lita på varandra. Ja, under tiden så skulle jag vilja prata med er enskilt igen. Från Kulle, kan ni stanna? Ni har fler frågor förstås. Ja, det gäller ju er syster. Nej! Er andra syster. Hon som försvann. Men ni var ganska små när hon försvann, inte sant? Ni kanske inte minns? Eller så har ni valt att inte minnas. Jag förstår inte vad ni pratar om. Apelsin. Va? Hon åt alltid apelsin.
lämnade skal efter sig i hela huset. Och hennes händer luktade alltid så starkt av dem. Mamma hittade skal i sina skor långt efter att hon... stuckit. Jag visste att det var hennes allra finaste skor. Att hon aldrig använde dem. Och att skalen skulle ha hunnit ruttna innan hon stack fötterna i dem. Agnes. Jag behövde inte ens ändra mitt namn. Vem jag är kan ni ens ana, den smärta som jag bär. År har gått, men minnena som plågar mig finns ännu kvar. Mina små syskon, alltid i första hand, er stora syster, våra föräldrars skam. Nu som då, det spelar ingen roll hur många år som gått. The show must go on. The show must go on. Mitt öde måste följas, får inte överskyljas av en sympati. Jag vägrar. Jo, jag medger, det var ett hjärtlöst brott, men oss emellan, ni har mig förrått. Stunden är här, nu ska jag ta tillbaka det som tillhör mig. Gör er beredda, jag vill nu få det gjort, men var inte rädda. Jag lovar det går fort. I himlen finns det frälsning. Jag skickar med en hälsning till vår mor och far. Där hon kan leva lyckligt någonstans. Jag kan se henne där. Show must go on. Yeah. Show must go on. Jag har ju inget barn. Jag känner inget barn. Oh, will I show? Så här. Det måste finnas en lösning. Det måste bli ett lyckligt slut. Show must go on. Det må vara onödigt, men det är för sent.
Jag är redan en mördare. Jag kan lika gärna fullfölja det som jag har påbörjat. Men varför? Det är komplicerat. Men allt på det här hotellet är komplicerat. Alla dessa jävla tidsresor. Hade det inte varit för dem hade jag fått leva mitt liv i fred. Tack vare alla dessa jävla tidsresor. Blev jag för en tid sedan kontaktad av en ättling till mig från framtiden. Som berättade att det inte hade gått så bra för mitt barn. Och mina barnbarn är med mina barnbarnsbarn. Då våra föräldrar uppenbarligen gjorde mig arvslös. Så var först mina föräldrar tvungna att dö. Sen mina syskon för att lämna mig som arvtagare. Eller hur, Agata? Du missförstod mig. Jag kontaktade ett svagt ögonblick när det blev för mycket. Jag tänkte att du kunde prata med dem, men att det skulle gå så här. Det är du som har blod på dina händer, inte jag. Det är inte för sent. Inte än, men om du dödar dina syskon kommer det vara det. De har inte gjort dig något ont. De har inte gjort mig något ont heller. Agnes. Snälla. Nej! Släpp! Nej! Släpp! Som ni kanske förstår är fröken Devaja, eller ska jag säga fröken Fonkulle, inte en verklig kommissarie. Men det är å andra sidan jag. Ja, jag är poliskommissarie Flora Bergström. Så fort jag anlände till hotellet visste jag vem den skyldiga var. Hon ska nu bli förd till fängelse. Ja, ja, jag erkänner. Det var jag som tog era saker. Snälla. Snälla, för mig till fängelse. Jag vill inte leva in i världen. Allt jag ville var att leva ett gott liv och ha jättemycket pengar och kanske köpa en ö. Ja, det förstod jag förstås också att det är du som är en tjuv. Men jag tror att du just nu i det här fallet är vad man skulle kalla för småpotatis. Och det är hon som är storpotäten! Jaha, då var det inget. Här är saker. Vad händer nu? Agnes måste ställa sig inför detta. Alltså, du var aldrig menad att bli en måltavla, Miss Sally. Du bara kom i vägen. Det var tvillingen hon ville åt. Det visste vi hela tiden. Alltså, vi är ledsna för det, men vi behövde mer bevis. Ja, nu blev ni häpna! Det är så att jag och Flora jobbar tillsammans. Hon frågade mig eftersom jag känner till hotellet så himla bra och att det är kul att vara någon som bor med någon med inside. Och det var även Agnes som kapade telefonslanten så att vi inte kunde ringa riktig polis. Då känns det som att allt har löst sig. Agnes Devaja, du är härmed arresterad för mordet på makarna från Kulle samt mordförsök på Salitor och Albert och Annabelle från Kulle. Allting jag gör och kommer att göra gör jag för min dotter. Hon förtjänar ett bättre liv än det här! Ta mig inte till fängelse, hon blir ensam! Vad händer då Sandra nu då? Det är över. Ni kan återgå till er liv. Jag önskar att ni hade sagt någonting. Jag håller ju dig så kär, Francisco. Och åker med för den delen. Åker jag väldigt privata som personer. Vi var inställda på att ingen skulle veta. Men nu vet alla. Får jag gratulera till bröllopet i alla fall. Ja, det var snällt sagt, Åke. Vad händer med dig nu? Vi får väl göra nya planer. Vi är ju tillsammans. Så livet fortsätter som förut? Inte riktigt exakt som förut. Jag tror att jag har utvecklats av den här händelsen. Jag känner mig som en ny person, en bättre person. Ska jag ta ett glas champagne? Jag har märkt att det är svårt att veta hur smutsig en plats verkligen är när de vet att jag kommer.
någon osynlig som kan se det jag inte ser. En spion, så att säga. Intresserad? Yes! Du ska inte följa med då? Nej. Ska inte du? Nej. Jag tror att jag tar en promenad istället. Vet du vad? Då följer jag med dig. Ja. Kära publik. Jag förstår om ni är förvirrade. Det skådespel ni har sett innehåller tidsresor, felaktiga motförsök och flygande misstankar. Det är en lockande tanke att försöka ändra på det som har hänt. Att kunna förändra sitt ödeslott. Men som många sagor har lärt oss, och inte minst den här, kan vi aldrig undkomma konsekvenserna av våra handlingar. Gott folk, jag hoppas ni har haft en trevlig kväll här på Alla Tiders Hotell. God kväll! It's astounding. Time is fleeting. Madness takes its toll. But listen closely. Not for very much longer. I got to keep control. Well, I remember doing the timer, drinking those moments away. The darkness will hit me and before I'm gone. Step through the time once again. Just a jump to the left. And then a step to the right. Put your hand on your hips. And then your knees in time. And it's a building climb. There really nothing to say. Let's do the time once again. Let's do the time once again. It's so dreamy. Oh, fantasy free. Like you're on the stage.